Hej alla och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag är det ingen vanlig dag. Idag är det en speciell dag. Vi ska åka kryssning. Och den stannar inte någonstans. Nej, den kommer vända vid Åland typ klockan 1 i natten. Så då kommer jag filma. Men då undrar ni säkert varför är det så ljust hos er? Hos mig menar jag. Och det är för att jag spelar in den i sommar, så det här är innan jag har YouTube. Och så är det riktigt konstigt. Men jag är så här, jag vet hur det är för jag har haft en YouTube-kanal förut. Men ja, jag har inte så mycket mer att säga. Jo, det har jag ju visst. Jonathan Fotbollspro kommer vara med mig. Han har också en YouTube-kanal. Så ja, det kommer, han kommer ni också möta. Jag kommer länka hans kanal i beskrivningen. Men jag tänker att vi ska gå ner till JDC centrum och ta bussen in till Linköping. Sen tar vi bussen. Sen tar vi en annan buss från Linköping till Stockholm. Och sen kommer vi gå på kryssningen. Förra året så tyckte jag att det var jätteläskigt innan. Nu tycker jag inte att det är lika läskigt. Men ändå. Efter så tyckte jag att det var jättekul. Så det kommer jag nog tycka i år med. Men i år kommer jag bli lite bättre på att filma. För förra året, då såg det inte så bra ut. Men jag tänker att vi ses typ vid DC centrum då. Tja då. Centrum. Det är 20 minuter risk att bussen kommer. Så det är inte så kul att se mig vänta på den. Så jag filmar i Linköping när jag är framme där. Nu är vi i Linköping. Och jag är med Jonathan här. Tja. Ja. Vi väntar på bussen. Och när vi är i bussen så kommer vi filma lite. Ja, så kan vi ta en paus någonstans. Ja. Jag vet inte vart. Inte jag heller. Ja. Men någonstans bara. Ja. Men nu är vi i Linköping till Jesus centrum. Ja. Ja, jag bor i Linköping, men Stefan bor i Åtvidaberg. Ja, just det, Åtvidaberg. Ja. Ja. Och sen kommer bilar. Mm. Jag får inte filma det. Jag vet inte riktigt vad som hände med filmen där, men det blev skitkonstigt. Så ja. Ja, vi får helt enkelt så ni får helt enkelt se när vi är i Norrköping. Vi är på väg till Stockholm och vi är i Norrköping nu. Här är det massa bilar utanför. Men ja, vi är i Norrköping. Men vi kommer tillbaka lite senare. Hejdå. Nu är vi i Stockholm och det är jättemycket ljud. Så ni får ursäkta att det är lite så här dåligt med ljudet. Men ja, här har vi båten. Ja, det är en svin. Vänta, kom, vi går lite närmare. Kom, kom. Men ska bara... Så, där såg ni, okej? Så det kommer bli riktigt nice. Men vi ses lite senare, tänker jag. Ja, när vi är på båten, okej? Ja, så ni ser oss när vi är på båten. Ja. Och lite ändrade planer. Här är båten. Men nu är vi inne i den här säcken. Ja, och här ser det ut. Och det här är bara längst fram på båten också. Ja, men jag har sett den andra delen. Och det är enormt stort. Ja, nu ska vi gå. Nu ska vi upp på båten. Ja, vi ses på båten. Ja. Här står ett till fartyget och jag filmar med en annan kamera. Men så här inne har vi fartyget så nu ska vi gå in. Det är svinstort, jag lovar. Vi kommer. Ja, det ser inte så stort ut får man se. Men det är enormt. Kolla. Den är ungefär lika stort som Titanic. Tror jag kanske, jag vet inte. Kolla, där är vattnet. Ja, där är en som sitter. Är det öppet här? Så, tre... Welcome to Birka Cruises. Nu är vi inne. Ja. Gud vad bra det ser. Ja. Så, jag tänker att vi ses lite senare. Nu är min hytt ser ut så här. Och ni kommer få se Jonathans hytt med. Ja, lite senare. Och ja.
Kolla vad stort det är alltså. Ja. Vi ska möta upp Jonathan så ses vi senare. Det här är lite konstigt. Båten har inte börjat åka än. Jag vet, jättekonstigt. Det här är lite weird. Mm. Men det kan väl vara för att det är lång kö. Vi är i Stockholm nu, bara som ni vet. Att vi är i Stockholm. Ja. Vi ska... Det har vi sagt förut. Vi är fortfarande kvar i Stockholm. Och vi ska vända vid Åland. Det kommer ta ett tag. Vi kommer vända ungefär vid ett och vi kanske ska vakna då. Ja, och kolla på när båten vänder. Mm. Här är biofilmerna. Ja, den där vill jag se. Den var för Sune. Det är imorgon. Imorgon mitt på dagen. Ja, den kommer vi kolla på imorgon. Du hör dem. Från 11 år. Den jag kan jag se. Den. Den kan jag se. Den kan jag se. Stockholm A. Nej, det kan vi inte. Men jag tänker att... Jag tänker att jag kan filma lite mer när det händer lite roliga saker. Båten kommer strax för att åka och där borta ser ni Gröna Lund. Ja, ni ser inte så bra. Vi kan se om jag kan se. Oj. Oj, Luka, sluta ljudet. Kolla. Mm. Här är det. Det ser inte så stort för er, men för oss är det enormt. Ja, då är det svin. Stort. Det är inte stort. Här ser man ju bättre. Här är det ute på riktigt. Nu är vi ute på riktigt alltså. Och nu har båten börjat åka. Och det är jättefint här ute. Vi är i Stockholms skärgård. Och där var vi där inne förut. Och nu åker båten. Vad då läskigt om det var någon som liksom såhär var kvar. Men ja, jag tycker att vi ses lite senare och kollar turbinen. Ja, det svärmar idag. Ja, men vi ses lite senare. Så, nu har det gått en liten stund och vi är på båten. Det börjar bli lite dåligt väder som ni ser. Men skitsamma. Hej, YouTube! Ja. Ja, Birka bästa maten i hela världen. Ja, de har så himla goda köttbullar. Ja, men inte bara, de svin på pizza. Kolla vad fint det är. Och den svin. Kolla vad fint det är. Fint. Alltså det är sjukt. Som har kört om oss. Ja, men det är sjukt att det är fortfarande i Stockholms skärby. Skärgård. Ja, skärgård efter ungefär 5 timmar på den här båten. Vi råkade glömma filma. Så vi har varit 5 timmar på den här båten. Ungefär. Vi hade kommit ur Stockholm. Ja, nu, alltså jag fattar varför Stockholm är Sveriges största stad. Ja, jag förstår med. Och den där båten filmade sig för oss, den var ju ganska långt efter för nu är det snart. Men det var väl för att vi åkte lite långsamt när det var disco på 6:e däck tror jag. Mm. Eller nej, det var 5:e tror jag. Jag är inte säker. Men som ni ser, det börjar bli lite dåligt väder. Och vi är på jogging i rundan här. Ska jag jogga lite då? Ska jag jogga? Ja. Ja, ett. Han är snabb i Jonathan. Det var jobbigt. Alltså kolla vad fint det är. Shit, det var jobbigt men... nu går vi. Tänk på de här husen. Ser oss varje dag. Eller inte oss, men den här båten då. Varje dag ungefär flera gånger om dagen, ungefär 5 gånger om dagen. Den där snurrar med. Med stor världsle. Världsle.
rätt i stila. Jag tänkte att vi skulle gå ner lite till den där våningen, ska jag då? Ja, det kan vi. Ja. Det här jag tänker att vi kan se när båten vänder sen. Oj, här kan man gå in. Vi är utanför båten! Ja! Varför är vi utanför båten? What the freak! Nej, det var jättenåligt. Vi stänger också. Ja, men jag tänker att vi ses lite senare. Ja. Så, nu ser ni en liten annan utsikt här. Det är jättefint. Ni ser. Och vi är fortfarande i Stockholm, alltså va? Men vi håller på... Men vi ska, vad heter... Nu är vi på väg ner, eller till innan i båten, för det är enormt stor som ni såg innan i videon. Kolla här, det snurrar som jag sa förut, men vi ses när vi är inne i båten. Så, nu är vi i backstage har jag, så jag vet inte vad det är. Jag vet inte, det är någon musik bara. Ja, jag tror det. Och det borde det vara. Ja, det var musik. Vi var här förut. Inte väl förut. Men nu är det något band. Säg vad här, vad det här bandet heter. Om ni vet vad det heter så kan ni gärna skriva det i kommentarsfältet. Men vad är det? Vi är i alla fall på båten Birka Krauses. Och vi har varit här en gång innan, så vi känner igen lite. Så att vi inte helt var vi... Jag kommer ihåg att du var med förra gången. Jag ursäktar för dåligt ljud. Men ja, jag filmar lite senare igen. Så, nu är dag 2 på kryssningen. Och det är faktiskt rätt så nice. Kolla här ute, vad fin utsikt. Jag måste sätta och kolla på laddning, för den har inte så mycket batteri. Men som sagt, ni ska få se att jag har köpt den här. En modell av KB. Och om ni inte vet vad KB är, det är Lego, fast på något annat språk, eller så är det bara en kopia av Lego. Men vi tänkte gå upp på 11:e däck där det är ett joggingspår och filma utsikten lite. Så vi ses där uppe. Jo, nu vände båten, men Jonathan är inte med mig. Men kolla. Ja, men jag kommer inte halka. Kolla, här är en annan båt och här är skeppet. Jag ser alltid skeppet, men det är en kryssning. Nu är vi på finsk mark, vad jag tror. Ja, det är vi. Ja. Och det är väldigt fint här uppe på 10:e däck. Ja. Och där flyger mås. Men ja. Båten håller på att vända nu. Ni ser det inte. Men ja. Jag kommer tillbaka när den har vänt då. Så nu är Jonathan med och ni har ursäktat bruset i bakgrunden. Det är för att vi är bildade kvar. Vi är på Östersjön och det är riktigt jävla. Men gjorde jag. Jaha, det gjorde inte. Jag sprang igår. Jävlar så snabbt igår. Jag tänkte vi skulle spela arena. Ja. Jag tänkte vi skulle spela brandis nog. Det är en slags granny. Oj shit, då filmar min mun. Det är en slags granny. Ja, fast det är ungefär som Baldi i Finland. Och fy fan. Aj, aj, aj.
men det är som Evinull, Granny och Bags Basics. Och Baldis Basics. Mastervärde! Jag vet inte om det kommer vara med i den här videon. Det här är nästan kantinerna. Här är, nej, här är det så här lite chili-yta. Nice. Ja. Alltså vi ser så sjukt att vi liksom är på Birka Kroatis. Och båten ser inte så stor ut, men den är riktigt. Den är enorm. Den är enormt gigantisk. Det ekar jättemycket. Hallå! Så ni ripper headphones users. Men ska vi spela till brownies snart då? Ska vi det? Nej, jag tycker att vi tar ner lite till. Okej. Eller nej, vi tar väl lite mer brownie i den här videon. Det här blir en vlogg. Ja, men det kan vi göra. Då kan vi göra en annan video. Visar du våra tittare och spela lite? Nej, men det kan vi göra i en annan video. Alltså kolla vad sjukt det här är. Och vi är på väg till Sverige. Ja, tror jag i alla fall. Sverige. Ja, vi sa det samtidigt. Stefan, jag var inte vaken med Stefan uppe på båten. Det är klockan 5. Ja, det är på båten. Ja. Du filmar väl båten vände också? Va? Du filmar väl när båten vände? Ja, det var as. Va? Nej, det var på däck 10. Shit, det här ser ut som en fotbollsplan. Ja, det gör det. Här, där jag åker jag mig på. Då var det en jättestor fotbollsarena som heter Kopparvallen. Ja, här kommer jag att vi var lite förut. Ja. Igår var det svinmycket fint. Och vi ska kolla på Sune vs Sune, för de har bio där nere i båten. Inte nu. Jävlar, det är så skönt att vara här. Vad kallt på land och sen. Ja. Där såg det ut. Visst var det jättefint. Men ja. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra nu. I vagnar. Det här kostar att äga och så här bygga och massa. Ja, det här borde ju typ kosta en liten miljon. Kopparvallen är redan. Den kostar, ja det är bara, den kostar 232 miljoner kronor. Bara det. Ja, den renoverades så borde det vara 2014. Visst är det blås? Ja, också rekommenderar vi maten här. Ja, men den är god, det lovar. Ja, den är så bra. Jag tycker att vi ses lite senare. Hej då! Och nu har den bra kamerat laddat. Så. Mm. Så, men vi är här där hissarna och allt. Det är så sjukt bra bild i den här kameran. Jag kommer längta till så redigerar det här. Men vi ska ner till någon bio, vi vet inte vilken nöde. Vad heter den där kameran? Den här kameran heter Rollei 530 Action Cam Camera. Den är bra, så vi kan köpa den. Ja, jag kommer skriva alla saker jag filmat med i beskrivningen. Samt även redigeringsprogram. Så. Om nu ska jag komma folk med dem. Jag tycker att vi ses lite senare. Och nu är det inte så långt kvar till Stockholm. Och ja. Jonathan, de har ätit mat. Och jag åt jättemycket till frukost. Så jag bestämde mig att inte äta något.
Och vi har och vi har gjort lite saker off camera. Och så här ser det ut här ute. Och som sagt, vi är på Östersjön och är på väg till Stockholm. Ja, det. Och jag köpte en Birka-modell av KG som jag sa förut. Jag kan lägga in en bild på den här. Här har ni en bild. Så, jag tänker att vi ses lite senare. Hej, nu är vi på bussen och är på väg hem. Vi är i Stockholm eller Nyköping, jag är inte säker. Men ja. Måste hitta mormor, vart är mormor? Han kör granny. Där men, och mormor. Inte granny, men ja. Jag tänker att vi ses i nästa video. Ja, vi. Ja. Då ser vi. Hej då. Mormor står där nere. Ja, men hej då.